Jogge. Ja. Kollar du på Moist Critical? Ja. Hur vet du det? En jävla... Det är ett sånt här chiropractor. Fan heter det? Chiropractor. Det är jag. Eller ditt... Oh my days! Knäcker dess nack och rycker av dess huvud från deras kropp. Och de fucking gråter och bara sluta, sluta. Han bara, nej, det kommer kännas bra. Du, bara du trycker sönder. Nej, vi fan. Fan, jag tror att chiropraktorn drog dig i tummen alltså.